Välkomna till ett nytt program med nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag, som har plockat ihop vad som har hänt på olika tidningar, mejlen, brev och kontakter av olika slag. Nu är hösthögtiderna förbi, alltså basunklangens högtid den stora försoningsdagen och högtiden. De har precis passerat. Och på fredag den 1 oktober blir det då infaller simchat torah. Simchat torah betyder då har man alltså i synagogan avslutat läsningen utav alla de fem moseböckerna. Man har gått igenom det liksom avsnitt för avsnitt, vecka för vecka under ett helt år. Och på simchat torah då har man nått slutet, och samtidigt så börjar man alltså om från början igen och läser då Första Mosebok, vers ett, kapitel 1, vers 1 och framåt. Och Lördag den 2 oktober, som alltså några dagar framåt nu när jag spelar in det här, så är det den sabbatten Den heter Shabbat Bereshit. Alltså i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Toraläsningen i synagogan den kan man säga är en parallell till det vi har i våra svenska kyrkor. Vi läser ju då evangelietexterna och vid sidan om det så läser vi epistlarna. Och I synagogan har man ett likartat system. Man läser alltså Moseböckerna eller Toran. Och så läser man Haftara, som är då alla de andra <kör> profetiska böckerna i det vi kallar Gamla Testamentet. Och varje vecka när man läser i Haftara så läser man en så kallad paraschott. Det är då veckans texter hämtat ur profeterna, vishetsböckerna, salmerna och de historiska böckerna och så vidare. Men just nu så avslutar man alltså läsningen i Femte Mosebok. Därmed är det årets portion så att säga färdigt, och resten under samma högtid så börjar man om från början igen och läser då Första Mosebok, vers 1. Bara Bereshit, alltså I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Lite nyheter här som jag har fått till mig. Du som har rest till Israel, jag har ju själv varit där åtskilliga gånger och problemet har ju alltid varit liksom att man har fått flyga med olika flygbolag, mellanlanda någonstans i, nere i Europa, byta flygplan och så flyga vidare igen. Men nu så blir det dagligt flyg från Stockholm till Tel Aviv. Men det är samma sak där, det går via Berlin. Från den 2 november så flyger Air Berlin tisdagar och torsdagar från Arlanda till Tel Aviv och man byter då på Berlin Tegel. Samtidigt så startar en annan direktlinje till Israel och det är Simber, eller Kimber, Sterling som det hette förut och de har beslutat sig för att flyga Tre gånger i veckan, direkt till Tel Aviv från Köpenhamn. Tre gånger i veckan. Och där kan du titta antingen på israel.se eller Kimber Stirling <coughs> där du hittar alla de här nyheterna. Så kanske det närmar sig det ögonblick när vi kan slippa liksom att mellanlanda för att ta oss ner till Israel. Jag tänker på sköna Israel, jag tänker på Tel Aviv. Det är nämligen så att National Geographic Magazine de har rankat stranden i Tel Aviv som den nionde bästa stranden i världen och kallar den för Medelhavets Miami Beach. Tidningen National Geographic rekommenderar sina läsare att besöka den breda och sandiga Gordon Beach, slå sig ner vid ett av eller ta ett dopp i den intilliggande saltvattenpoolen. Spanska Barcelona utsågs till världens bästa strandstad tätt följd av Kapstaden i Sydafrika med Hawaiis Honolulu på tredje plats. Men som sagt, stranden i Tel Aviv, nionde på världslistan över bra badstränder. I sista numret av tidningen Menora så läser jag bland annat om hur svenska ambassaden fungerar där nere i Israel. Den ligger som bekant i Tel Aviv. Det är ett intressant reportage som Elliot Turvall har skrivit. Och från ambassaden så redovisar de att värdet av den svenska exporten till Israel var cirka 3,5 miljarder kronor år 2008. Importen till Sverige från Israel under samma år hade ett värde på ungefär 1,1 miljarder kronor. Två av de svenska företagen som etablerat sig på den israeliska marknaden är Ikea och Hennes och Maurits. I år öppnade Ikea sitt andra jättevaruhus i Israel medan Hennes Mauritz invigde sina första butiker i landet. Båda kedjorna är mycket omtyckta bland israelerna anses sälja varor av hög kvalitet till rimliga priser. Och Det måste ju för israeler vara exotiskt att komma till IKEA till exempel i, i Natanya där alla de här möblerna de har då, det namn som vi känner dem under Billy och vad de nu heter, alla möbelserier där nere, så står det ju på svenska. Och så står det med hebreisk text bredvid. Och där kan man ju också köpa svensk knäckebröd och kaviar och annat sånt som är typiskt. Och så kan man gå upp i restaurangen och äta svenska köttbullar med potatis, brunsås och lingon. Och Det som för oss då kanske är mer en självklarhet det upplevs som väldigt exotiskt där nere. Och Det förstår jag. Så har man under, under åren fått reda på att det finns ättlingar till judar ända bort i Kina. Man har kallat dem för Kaifeng-judar. Och Nu har alltså några av dem kommit till Israel. Det var sju unga kinesiska män med kippa på huvudet som kom till Tel Aviv för att fullgöra sitt länge närda hopp om att göra alia, alltså invandra, utvandra till Israel. De nyanlända är rättlingar till Kaifengs judiska gemenskap som blomstrade på den södra stranden av Kinas Gula floden i mer än 1 år. Det var första gången som en organiserad grupp flyttade till Israel från Kaifeng sedan etablerandet av den judiska staten. Och Det läste jag i tidningen Shalom, som i sin tur har tagit det från Jerusalem Post. Arbetslösheten den sjunker, visar Israel Today. Till skillnad från USA och Europa så sjunker arbetslösheten i Israel, vilket indikerar en gradvis förbättrad ekonomi. Under det första kvartalet sjönk arbetslösheten till 7,3 i jämförelse med 9,5 i USA. Bank of Israel räknar med att arbetslösheten ska sjunka ner till 6,7 procent år 2011. Så berättas det hur Israel har slutat ett militärt samarbetsavtal med Ryssland. Det är Israels försvarsminister Ehud Barak som har skrivit på ett långsiktigt militärt samarbetsavtal med den ryska försvarsministern i Moskva. Överenskommelsen kan leda till utökade inköp av både israeliska vapen och teknologi. Det är viktigt för oss i övergången till en ny roll att Rysslands beväpnade styrkor använder den erfarenhet som Israels försvarsstyrkor har, sa den ryska försvarsministern Serdiukov efter mötet med Oud Barak. Ministeriet, ministeriet avslöjade inte några detaljer i överenskommelsen som är det senaste tecknet på ett närmande mellan länderna. Ryssland har dragit sig närmare Israel sedan 1991 års kollaps av det gamla Sovjetunionen som stödde arabnationerna i Mellanöstern. Men nu har, håller man på liksom och etablerar bättre och bättre förhållanden mellan länderna. Så har jag tidigare läst en del om naturgasfyndigheterna som man har gjort nere i Israel. Och det är inga småsaker utan det är enorma gasfält man har hittat. Under åren så har man borrat cirka 400 hål på land och så har man borrat 25 hål i havet utanför kusten. Och 1999 kom det första fyndet som var något av värde i. Det var Jamtetisfältet utanför Ashkelons kust och där fanns det 32 miljarder kubikmeter naturgas. Naturgasfyndet satte igång en konvertering av Israels kraftverk. Man gick över från fossila bränslen till naturgas. och 2003 producerade, producerades ingen elektricitet från naturgas. I dag, sju år senare, så står för 40 av all elförsörjning i, nere i Israel. Men den här källan i Jamtesis, den töms väldigt fort. Sedan man började pumpa ut gas från den här källan så har redan 16 miljarder kubikmeter använts. Israel täcker en del av sitt naturgasbehov med import från Egypten med vilket man 2005 skrev ett 20-årskontrakt. Den här källan i Yamtetis, den beräknas ta slut inom en 3-4-5 år ungefär. Men man har fortsatt att borra vidare. I januari 2009 fann man 240 miljarder kubikmeter naturgas cirka 90 kilometer utanför Haifas kust. Det är en sex gånger större fyndighet än Jamtetis-fyndigheten och mer än Norges, världens näst största gasleverantör, tar upp årligen. Fyndigheten i Tamar var det största fyndet i världen under 2009. Man uppskattar att fyndet kommer att täcka Israels naturgasbehov för de kommande 35 åren, baserat på 2012 års förbrukning. Israels departement för infrastruktur planerar att öka andelen elektricitet ur naturgas till 50 procent år 2015. Och fördelarna ja, de är självklara. Först och främst är naturgasen mycket renare energi jämfört med olja eller kol och därmed så blir det bättre för miljön. Utöver detta är naturgasen mycket billigare då den ju befinner sig i israelisk ego så man behöver inte importera den. I juni meddelar man dessutom att man har hittat ytterligare en källa som heter Leviathan, även denna utanför Haifas kust. Den här källan beräknas innehålla dubbelt så mycket som den intilliggande källan Tamar, cirka 460 miljarder kubikmeter. För att få en uppfattning om storleken, den här enorma täkten man har upptäckt av naturgas är cirka 6,5 gånger större än staden Tel Avivs storlek. Om man alltså räknar hur stor den här hålan kan vara, eller vad den nu är där nere. Om den första fyndigheten vid Tamar ansågs vara en vägledare för Israel så är Leviathan-källan en jackpot för landet om alla data stämmer. Israel kommer att ha potentialen att bli en viktig exportör av naturgas. Intäkterna från Leviatan beräknas bli 300 miljarder dollar över källans hela livslängd och summan motsvarar en och en halv gånger hela Israels bruttonationalprodukt. leviathan källan är dock ännu inte fullt så att säga utbyggd, utan det är ju borrningar som har skapat den här enorma reserven som finns där nere. och Nu får man fortsätta att följa det här spännande skeendet. Ja, det var nyheter från Israel. Jag heter Dan Johansson. Vi hörs igen på återhörande Lehitraot åt och Shalom.